välkomna till Julas tips. Smakar jag sig genom Asien. Idag ska vi göra lite friterade bollar. Börja med det här pappret. Så är det en manlig sida som är lite skrovlig. Och en kvinnlig glesig. Den manliga sidan ska alltså vara uppåt. Det är sen så fyller man den. Det var det här som Lovisa tidigare visade i stekpannan. Så här är den färdiga fyllningen som är förstekt och klar. Lägger man en liten hög så här. Vik över hörnet. Så. Och se till att den blir riktigt tajt så att det går att äta den. Så rullar vi upp den till mitten. Viker in sidorna så här med fingrarna. Som ett litet brev kan man säga. Så. Här har jag mjöl och vatten som jag förberett till ett superlim. Som man kan lägga upp på toppen här. Så rullar man den här så tajt som man kan. Så. Och voilà! Färdig!